och kopplar av. Hej polack, kom inte med något löjligt snack. Flytta på dig och låt oss komma fram. Yeah, nu har jag packat klart. Vi reser snart. Yeah, och min kalasjnikov är med såklart. Leonidas sa ingen tjafs, vi har inte tid på dem bara och ge dem vad de tål. Jag hoppas jag får det bra på min semester i Polen. Jag skriver hem till Moskva från min semester i Polen. Jag hamnar nog varje dag på glada fester i Polen. Och vodka ska smaka bra på min semester i Polen. Yeah, jag åker inte hem på många dagar. Yeah, för vi har kommit för att stanna kvar. Hej kamrat, kom igen och bli rysk soldat. Få nya vänner och skjut de gamla. Jag hoppas jag får det bra på min semester i Polen. Jag skriver hem till Moskva från min semester i Polen. Jag hamnar nog varje dag på glada fester i Polen. Och vodka ska smaka bra på min semester i Polen. Jag hamnar nog varje dag på glada fester i Polen.